Okej, okay, då börjar vi. Okej, okay. Då kör jag bitar. Hur stora? Så här. Om du börjar så här. Så. Och kör bitar som är så här stora ungefär. Så. Fortsätt. Ja, det är jättebra. Fortsätt. Så här stora till och med här. Mm. Vad gör vi för något? Vi ska se. Jag ska ge snack åt er. Snacks? Mm. Det är jättebra. Ska vi lägga dem så här? Ja, fattar jag inte. Nu får jag också röra där också. Ja, vänta. Snabbt. Får jag också? Ja. Här, du gör det. Ner. Ja, det är bra. Det är bra. Kommer inte på den här nu. Ja, kör. Super mycket. Mm. Mm. Oj, det var långt ner. Hjälpa dig. Så, bra. Så. Så räcker jag. Lägger på tallriken. Jag lägger på tallriken. Ja, nu räcker det. Och så sprutar du lite choklad över. Ska du hålla? Mm. Det här ser smaskigt ut. Eller hur? Ja. Vänta.